Så, välkommen till kursmoment 5 i webapp. Vi börjar närma oss slutet, om vi säger så. Sommaren och allt vad det innebär med både projekt och vad det ska bli där innan. Och sen lite sommar, semester, lov någon gång snart. Kursmoment 5. Nu är det 2 veckor sedan vi träffades senast, så jag hoppas att det gick bra med den skrivna masterklassen. Det var definitivt tid att jag inte gav mig på en föreläsning där det aldrig gått. Så det fick bli som det blev och jag hoppas att det blir en någorlunda bra lösning ändå. Kommer att titta lite på kod i slutet av idag. Så vi tar även lite sånt. Vi ska titta på lite JavaScript-kod, hur man kan strukturera sin kod. Är väl tanken. Och vi ska koppla det till någon princip som finns. Tanken med idag är att vi tittar på native grejer. Hur man egentligen kan bygga en app till en mobilenhet, en telefon, en platta. Egentligen också en klocka, om vi nu ska dra det så långt. Datorerna har ju ändrat sig lite. Senaste åren. Så det är väl lite så att vi ska titta på idag. Så det blir det. Sen blir det vi ska titta lite på. Jag har en app på iOS App Store. Vi ska se hur den är byggt. Den är byggt med native teknologi. Så vi ska titta på hur kan det egentligen se ut när man bygger då med ett annat programmeringsspråk. Man bygger det egentligen så som iOS-appar ska byggas. Så det tänkte jag vi tar en titt på. Och sen avslutar vi med den här mini-masterclass. Vi ska titta på en princip inom programvaruutveckling som heter Single Responsibility Principle. I och med jag sett i många kod att det är en svår sak. Så vi tar det och sen kanske det kan hjälpa till med att strukturera upp koden lite längre fram. Sen kommer det bli att det inte riktigt tar 2 timmar idag. Men jag tänker att det vi gör det är att vi spelar in det som finns här. Och sen avslutar vi och sen kan vi prata lite eller om det är någon som har frågor så kan vi ställa frågor eller så avslutar vi helt enkelt. Så det får bli så. Hoppas att det ska gå bra. Så appar, det är ju det heta, har varit det heta sen iPhone kom ut 2007 och alla skulle ha appar av allt möjligt. Vi har ju sett att vi, första 4 kursmomenten har vi ju egentligen bara byggt en webbplats. Vi har då designat den för att den ska passa till mobilenheter. Vi har anpassat knappar, vi har anpassat formulär och vi har anpassat en hel del av vår design för att det ska då fungera på en mobilenhet på ett bra, tillgängligt, användbart sätt. Så egentligen har vi ju inte gjort några appar än så länge. Och det är det som kursmoment 5, kursmoment 6 och då egentligen projektet där vi bygger en helt annan app är till för. Så det är det vi ska titta på. När man då vill bygga en app så finns det ett antal olika alternativ. Jag har väl listat de 4, vad ska vi säga, vanligaste alternativen som man kan använda sig av. Progressive Web Apps, sen har vi det som vi jobbar med, som är då Web Apps i det som kallas en webvy. I iOS och på Android så finns det en komponent som man bygger appar med och det är då en komponent som är ungefär som en webbläsare. Så en webview, att vi helt enkelt lägger in en webbläsare eller en webbplats i då en vy och sen jobbar man i den. Och det är det vi utnyttjar här då i Cordova och de andra ramverken som kan göra på det här sättet att ja, vi tar helt enkelt en webbplats som fungerar precis på samma sätt som vi gjort tidigare i webbläsaren och så flyttar vi in den i appen. Vi får de fördelar som finns som vi ska prata om lite senare med. Man kan installera den, man kan använda vissa av de här native functionality eller native API-erna som finns. Vi kan använda en kamera, vi kan använda en GPS eller ett gyroskop och vi kan använda vissa av de här delarna som finns som är rätt trevliga att kunna använda på sin mobiltelefon i och med att vi ändå har den i fickan hela tiden. Progressive Web Apps som är ett koncept som Google står bakom och något som de tycker att man borde använda det är att
har vunnit liksom lite lagom traction, ska man säga. Speciellt senaste åren. Jag var ju väldigt nära att inför i år göra om hela den här kursen och att använda lite andra teknologier än vad som används i kursen. Och där var ju vissa av alumni-studenterna som jag tillfrågade som tyckte att det här var det vi borde gå på, att det är det här vi borde egentligen undervisa i. Ja, och det kan finnas väldigt bra argument för att man ska göra det på det här sättet då. Det som det är ju att det här blir inte en app som finns i en App Store. Så den är lite mindre tillgänglig och den är lite svårare att installera. Sen är det ju att man kan installera en ikon på appen då, eller på telefonen och som man lätt kommer åt den. Och det här är egentligen bara en webbplats som då är lite upphottad och man har lite att man kan spara data, man kan köra den offline och man kan göra lite olika saker. Så vill man titta på det. Det här är väldigt likt det som vi har gjort egentligen till och med kursmen 4. Men med lite extra API man lägger på då för att då kunna köra det. Och sen det som väl kanske är den stora nackdelen med det här, det är att det egentligen bara kan köras i Chrome om man vill ha hela den här PWA-känslan. Sen har vi de här web apps and web views som vi har kört på, som då är Cordova bland annat, eller Ionic som är ett ramverk som bygger på Cordova som har då tagit ett steg till då, att man har CSS och man har olika saker som man får av det här. Men i grund och botten så bygger det då på Cordova. Cordova är här då. Och det som vi gör är att vi skapar en webbplats som är skapad av HTML, CSS och JavaScript. Vi gör den som en single page application för att vi inte ska ladda om hela tiden. Det är den stora anledningen till att vi inte använder SPAR. Eller till att vi använder SPAR och att nu har vi ju sett när vi, jag hoppas att ni har kommit igång lite, att vi har den här on-device ready-delen i Cordova. Då. En stor anledning till att vi inte vill ladda om, det är att varje gång vi laddar om hade vi då behövt vänta in den här on-device ready. Så det hade gett en ganska trög app om vi har en helt vanlig webbplats eller en webbsida, HTML-sida som vi sedan går till nästa. Och att vi då behöver hela tiden vänta in det här eventet att on-device ready. Hade gjort att vi haft en trög webbplats. Laddar vi in en sida och sen ändrar bara med hjälp av JavaScript så har vi ju hela tiden on-device ready. Det är bara en gång vi i alla fall behöver vänta in det här eventet. Så det är den stora anledningen till att vi i det här sammanhanget med de här webbapplikationerna har valt att köra de här SPAR. Det ger ju så vissa nackdelar. Det ibland kan vara svårt att hålla koll på state och att man inte riktigt har den här kopplingen mellan backend, frontend och att den datarepresentationen inte är helt enkelt. Det kan ringa som ni riktigt upplever den här kursen i, men ni inte behöver skapa API bakom än att jag har skapat. Men hade man behövt skapa både API och då frontend som man ju i vanliga fall förmodligen hade gjort, då hade den här datarepresentationen när vi har datarepresentation både på backend, vi måste hålla koll på hela tiden. Aha, hur många skruvar har vi här? Och det måste vi även i frontend och att de hela tiden måste synkas. Kan man svår del av det här med att göra med SPAR. Sen de senaste åren så har det uppstått en ny grupp. Tidigare så var det väldigt mycket bara den här och den här. Och det var de möjligheterna man hade. Men det har uppstått en tredje grupp som komplementerar den här Progressive Web Apps lite grann egentligen. Och det är det som heter Cross-Compiled Apps. Det vill säga att vi skriver vår kod i ett programmeringsspråk. Det kan egentligen vara vilket som helst programmeringsspråk vi kan hitta på. Vi kommer att se tre exempel. Vi kommer att se ett ramverk som heter Xamarin som har skrivit i C-Sharp som är en Microsoft-produkt. Som man använder .NET och man använder de här bitarna som Microsoft gillar. Sen kommer vi titta på React Native som är skrivet i då den här JavaScript JSX-världen lite grann.
det blir lite annorlunda när det är React Native, och sen kommer vi sitta på Flutter som har skrivit i ett programmeringsspråk som heter Dart. Det påminner lite grann om någon form av blandning av Python och JavaScript på något sätt. Det som händer då är att man skriver en app, och sen precis på samma sätt som vi egentligen gör i Cordova så finns det olika API vi kan komma åt. Så då gör då Xamarin eller React Native eller Flutter, kompilerar då en app som då är på riktigt en sån native app, precis som vi skulle kunna koda i då Xcode eller i Android Studio, som är då en app på riktigt då. Det som är fördelen är att vi bara behöver en kodbas för de två stora mobiloperativsystemen. Så vi skriver bara vår kod i ett programmeringsspråk, lite beroende på vad vi väljer då. Och det kan då bli till både en iOS-app och till en Android-app. Så det är väl den stora fördelen med de här cross-compile apps. Sen finns det också vissa nackdelar att man inte riktigt har tillgång till allt som finns på de här native-plattformarna. Det är vissa saker som inte är ett öppet API och man inte kan översätta koden till. Och sen finns det att det kanske blir lite slöra ibland. Hade jag gjort om kursen till lite nya teknologier så hade nog valet följt på React i kursmoment 3 och 4. Och sen React Native då i 5-6 av projektet då. Den stora anledningen till att jag faktiskt inte valde att göra det är att skriver man kod i React så kan man inte bara ta den koden och skapa en React Native app. Så då hade det blivit att vi hade gjort en app i kursmoment 1 och 2 i Vanilla JavaScript. Sen har vi gjort en app i kursmoment 3 i React då, på webben. Och sen hade vi gjort en i React Native då i 5-6 av projektet då. Och jag tycker att det hade blivit väldigt, väldigt uppsplittat. Och man hade behövt lära sig ramverk i på något sätt i två omgångar. Och sen hela den här byggprocessen på det i kursmoment 5 då. Och det var det som gjorde att jag tyckte att det som var den stora fördelen med den här kursen är ju lite grann att man i många fall egentligen får en app som på ett ganska enkelt sätt kan innehålla allt från kursmoment 1 till kursmoment 6. Eller i alla fall från kursmoment 3 till 6. Så det var den stora anledningen till att jag inte valde att göra om den här kursen på riktigt. Sen får vi se nästa år vad som händer om utvecklingen som har gått lite i stå för Mithril, och det var därför jag egentligen började tänka så att det kanske behövs en nytt ramverk. Vi får se vad som händer. Det kanske blir Reactor då in i Ionic eller något liknande så. Vi får se. Men vi tar i alla fall en titt på Xamarin, React Native och Flutter. Xamarin, som jag sa, det är en Microsoft-produkt. Det ligger under .NET-projektet som är Microsofts variant av hur man bygger webbplatser. Och sen har du lagt till det här då, Xamarin-delen. Så det man gör är att man skriver en app i Xamarin, i C-sharp, skriver man i ett programmeringsspråk. Och sen kompilerar man en iOS-app och en Android-app utifrån det. Så det finns ju verktyg och det är ett stort ramverk som gör alla de här sakerna bakom. Så vi kan väl säkert se hur det ser ut här. Nej. Ofta så behöver man ju något sätt att beskriva den här hur det ska se ut, och det kommer vi även se i då det här projektet som jag har gjort då i Xcode då, hur man skapar själva gränssnittet, och här ser vi ju hur de då väljer att skapa. Det ser ju i mångt och mycket egentligen som någon form av HTML eller som vi kommer att se JSX då i React Native. Vi ser ju att det här är väl någon form av XML de använder för att skriva det. Själva gränssnittet och sen business logic och all logik på vad vi ska ha hämta för data och sånt, det skriver man då i C-sharp. React Native, då ser det ut så här. Att
kan jag känna igen lite grann från den korta genomgången jag gjorde då i Qsmen 3. Att man då gjorde komponenter. I det här fallet så istället för att man gör komponenter egentligen så gör man objekt eller element som då är kopplade till specifika element då i Android eller i iOS. Så ett textelement är en specifik sak i Android eller iOS. Och då kan vi använda det och vi vet att här kan vi fylla i text och det blir på det här sättet. Så egentligen så React Native, där har man en massa inbyggda komponenter som då mappar direkt till de komponenterna som då finns i iOS eller Android. Och det är det sättet det fungerar på. Och då får man då de möjligheterna. Så här kan man gå in och se att ja, men det finns en hel del komponenter. Det finns view, text, image, text input, scroll view och style sheet. Button switches och lists och lite sånt. Så det finns de här olika API-erna, komponenterna. Och det är då de vi kan då använda i vår kod i React Native. Så en text blir alltid samma text på iOS och den blir så en annan text på Android. Och det är därför det är möjligt att göra de här cross-compiling, att vi faktiskt kan skriva en kodbas med och sen outputen blir då två olika appar. Så det är det som är den stora fördelen med de här ramverken. Låt oss ta en titt på då Flutter som är ett Google-projekt. Och som jag sa, man använder ett programmeringsspråk som heter Dart. Och det påminner ju i en hel del sammanhang om... Nu kan vi inte bara få se här. Vad gör jag först där? Så man startar igång den. Det finns ju till de här så finns det ju sånt CD-verktyg där man kan... Precis som vi såg med Angular och med React och alla de här. Att man kan skapa komponenter, man kan skapa olika vyer, man kan skapa olika saker och skapa upp en app som man får hela grunden. Så ser vi här att ja, vi kan känna igen oss lite grann kanske. Att det är någonstans som jag sa mellan JavaScript, Python, någon variant på något sånt. Och här ser vi ju hur vi då kan skapa... Det kallas widgets, det som finns i Flutter. Och de försöker väl liksom få in användare från olika sammanhang för att få det här att användas på ett bra sätt. Och vi ser hur då det renderas på precis samma sätt på en Android-telefon här till vänster och sen en iOS-telefon till höger. Då. Och att det som man väl gör det är ju att i de här fallen så finns det ju olika, eller komponenterna renderas på olika sätt även om det är på något sätt är samma komponent. Så vi ser ju att har vi en header i Android så har man ju valt från Androids sida, det är bland annat en del av det materialet som ni tittar igenom denna veckan med ja, från Apples sida Human Computer Interaction Guidelines eller vad de heter och Design Guidelines från Android att man har valt att ha olika Design Guidelines och det är väl också lite grann det som jag vill att det här kursen och speciellt de här kursmomenten i slutet bidrar med att ni får se att ja, men varför designar Apple på det sättet som de designar, varför designar Google och Android för hela den sfären på det sättet som de designar. Och att ni faktiskt får en medvetenhet om varför man har valt att göra det på olika sätt. Sen kan det vara en väldigt stor tröskel att fullständigt redesigna sin app i Qsmen 5. Och det är inte kanske riktigt tanken, men man kan ju anpassa vissa saker. Man kanske kan ta typsnittet, och man kanske kan lägga en... få till den här uppe i toppen och lite samma saker på en US device. Man kan kanske... se att ja, men vi centrerar det uppe i toppen. Ja, det är så de gör på en iPhone. Och vi ser ju att det är lite skillnader, men ändå är det typ samma. Så det finns stora fördelar med de här cross-compiled applikationerna. Att vi skriver vår kod på ett sätt, i ett programmeringsspråk.
med ett ramverk och det blir då till två appar. Vi slipper ha en US-app och en Android-app och vi då hela tiden ska uppdatera på två ställen. Sen finns det ju också att, och jag har varit med och handlat ett antal olika X-shop i det här området, och det som man väl kan säga är att så länge man gör ganska enkla appar som skulle kunna finnas i en webbläsare till exempel, alltså sådana här lagappar som vi gör, så är de här verktygen väldigt, väldigt bra. Men så snart man börjar gå lite utanför det, om man till exempel ska titta på turn-by-turn navigation, om man ska ha sådana saker som kopplar upp som ett Bluetooth eller andra olika enheter och sånt, då kan det bli lite svårare. Man kommer ändå hamna i på något sätt att ja, men då måste ändå skriva hela den här komponenten i då iOS för den delen och Android för den här delen. Och det som man har sett i de här olika X-shoppen som jag har med handled är att en ganska stor del av den koden man egentligen skriver är specifik för iOS och då för Android. Så man får ju inte att man får 100% koden återanvändning i de här ramverken. Men man kanske hamnar någonstans ändå på 75% kodåteranvändning. Och sen är det bara de 25% man behöver underhålla på två ställen. Så det finns ju ändå fördelar med det här. Den sista biten av sista sättet man kan göra det på, som var egentligen enda sättet från början, är ju att utveckla en native app. Man gör det med Xcode för iOS och man gör det med Android Studio. Som ju ändå de som inte har en Mac och en iPhone har fått testa på. Det är ju enda sättet att bygga en Android-app och Xcode är enda sättet att bygga en iOS-app. Och då bygger man på det sättet. Vi kanske ska ta en titt på den här appen som jag har på App Store. Och sen tar vi fördelen med apparna efteråt. Jag tror det blir bättre. Ett bättre sätt att göra det på. Så här ser ni Xcode. Jag skrev den här appen 2012. Så det är, det är snart 10 år sedan. Oj. Den finns på App Store om man vill ladda ner den. Så den kostar 8 spänn eller något. Det är, jag springer orientering. Som ni säkert har märkt i lite olika sammanhang. Och i orientering så har man en startklocka som startar löparna. Den pipar då, var det 6 gånger, så pip, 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 pip. Och så på den långa pipen så sätter man igång. Och i tradition så var det en sån här stor box och man fick konka med den ut i bildmarken. Och jag jobbade då som tränare 2011-2012 för några väldigt duktiga elitorienterare. Och då tänkte jag att ja, men för att göra det lite extra som på riktigt så måste vi ju ha en startklocka som vi kan ta med ut när vi kör träningar mitt i vintern ute i mörkret när vi springer nattorientering. Bara för att få till den här känslan av att nu är vi faktiskt på en tävling, vi måste koncentrera oss lite extra och få till det här. Och då tänkte jag, ja, men jag har ju en iPhone. Den såg inte riktigt ut så här, den var en tredjedel storleken och batteriet höll i 2 timmar och det var något helt annat för då 10 år sedan. Så men jag skriver en app, det är väl lika bra. Jag kan ju ungefär det här och vi får väl se hur det går. Så det är utgångspunkten från den. Den används av ganska många klubbar istället för de här stora klockorna. Så det är lite roligt när de har tävlingar och träningar och så. Så det är alltid kul att faktiskt på riktigt få ut något. Och det är väl också lite det som är tanken med den här kursen inför sommaren. Att man kanske på sikt i alla fall kan få ut den appen man gör i projektet då på App Store eller Google Play. Faktiskt lite få in de här entreprenörskänslorna att ja, men jag släpper en app och jag vill marknadsföra den och jag vill hålla på med den och driftsätta den och allt sånt där. I och med den har skrivit för 10 år sedan så har den skrivit ett programmeringsspråk som heter Objective-C. Och det var det sättet man kunde skriva appar på då. Sen dess hade tillkommit ett programmeringsspråk som heter Swift. Och Objective-C är väl ett sånt gammalt språk som
liknas väldigt mycket med C++, som ju är ett ännu äldre programmeringsspråk. Och det är väl kanske inte en sån här syntax som är så trevlig. Den påminner ju till viss sätt om JavaScript med en sån här C-like syntax. Man har kursparenteser, man har parenteser, man har en for loop som ser ut på ett visst sätt och så. Men den är ju lite annorlunda och det är lite med pekare och det är hårt typ av programmeringsspråk och lite sånt. Och det de gjorde då med Swift var att man tog bort vissa av alla de här sakerna. Man gjorde med någon hybrid mellan då igen Python och JavaScript och fick till det på ett ganska bra sätt. Swift programming language. Ja, vi kan ju titta på hur det ser ut. Ja, det ser ut ungefär så här. Man skapar sina strukturer eller klasser på det här sättet. Och det här är väl ungefär något som även ni skulle på något sätt kunna förstå. Och det är ja, ett lätt sätt att ta sig in. Det är inte riktigt så det ser ut här i då. Objective-C som jag har skrivit appen i. Som jag sa så finns det ju ett olika sätt att, ska vi se om den här kommer igång, att bygga de här gränssnitten. Så det sättet man bygger ett gränssnitt i då Xcode, det är att man, kan scrolla här. Vi har då, ja, i och med att vi vill kunna navigera mellan två olika vyer i appen, vi kan ju sätta igång så vi kan se. Det kanske kommer att låta helt vilt, ska vi se här. Vi får se. Vi får se. Ja, jag vet inte, den kör igång på någon iPod Touch. Jag vet inte riktigt. Det känns inte riktigt 2021, men så får det vara. Vi får se om vi kommer igång här. Så vi går. Så det står i hela att en klocka som går där och sen börjar den pipa när det är 5 sekunder kvar till helt. Och sen finns det den här settingsvy som då finns där man kan ställa om man nu vill synka tiden med något annat, eller man kan gjorde ett så kallat night mode, så den där mörk skärmen istället. Lite sådana saker. Man kan ändra hur ofta man vill att den ska pipa och lite så. Så nu börjar den säkert pipa om en liten stund och det blir jättehögt så vi stänger av här. Så det är appen. Så därför så behöver vi en navigation controller som det heter, i och med att vi vill kunna navigera mellan då huvudvyn där vi visar upp texten och då den här settingsvy som vi har då. Och vi ser ju lite det här också, det sättet som vi har valt att designa våra vyer i kursmed 1-4 då, det här med att vi har en backknapp där uppe och lite sådana saker. Och sen är det ju annars, vi ser att det är en stor textruta här och det är lite att man drar och klickar och man kör in lite text och man håller på så. Så det är så man skapar sina gränssnitt. Så det här är ju ganska långt ifrån det vi är vana vid att vi använder HTML och CSS för att då rita upp en vy. Här sitter vi med och liksom håller på med att dra och flytta och lite så. Sen blir det ju alltid att vi vill ju fylla den här timer label som den då heter som vi ser här. Och det gör vi ju då med hjälp av kod då. Så vi går in i den som heter start clock view control. Och här gör vi då att vi kopplar upp oss mot de labels som vi har skapat i vår gränssnitt. Så vi har en som heter timer label och vi har en som heter countdown label, så den gör en countdown till nästa gång den börjar pipa. Den såg vi inte här. Men. Och sen i det här Objective-C så har vi en header-fil och vi har en implementationsfil. Och de heter då H och M. Så vi har en header-fil där vi definierar allt och sen har vi en implementationsfil där vi då implementerar de olika funktioner som vi då vill ska fungera då. Så vi ser ju här att vi måste definiera alla variabler, alla klasser och allt sånt som vi vill använda. Och vi hämtar in alla våra labels som fanns i vår vy. Lite extra variabler så. Och sen gör vi då alla saker.
som vi då vill ska hända då. Och grunden i allt det här är ju att, oj, vad jag då har kommenterat mycket, det var det imponerande. Då är det ju då att vi kollar här då att ja, det finns ett, när man väljer hur ofta man vill göra det, så blir det till en siffra då, så första 10 sekunden då är 0 och sen 1 och sen uppåt 15. Och då om sekundvärdet för den här klockan är lika med 5 sekunder innan vi vill att den ska bipa, så börjar den bipa. Så ja, hela appen är egentligen en lång if-sats ungefär. Och sen är vi hela tiden då uppdatera klockan i mångt och mycket. Så det är så det egentligen ser ut. Och ja, på samma sätt så har vi ju då den settingsvy som då också kopplar upp sig mot alla de här knapparna och labels och allt sånt. Och sen gör de här olika sakerna. Och sen valde jag att ha en sån här utilities-klass som ligger då emellan. Så båda hämtar data från en sån överklass, eller vad man ska säga. Någonstans där vi håller koll på, har jag synkroniserat klockan? Har jag ändrat den och lite sådana saker? Hur ofta vill jag ha att vi ska bipa och lite sånt. Så här ser det ut. Och då, om jag vill ha haft den på, nu är det en iOS-app, så jag har bara till iPhone. Och om jag inte då hade haft en kompis som jag då jobbade med, eller vi hade något litet företag ett tag, Anders som han hette, som gjorde en Android-app, så hade jag också behövt sitta i Android Studio och skriva en app då i Java, som det ju då heter. Eller det är ju det programmeringsspråket man då använder för att skriva sina Android-appar. Det har då, precis som med Swift, tillkommit ett annat programmeringsspråk som är lite enklare, lite smidigare, lite lättare att jobba med, som heter Kotlin, som man även kan använda för att då skriva sina appar i. Så det, mycket handlar ju om att vilket sätt man gillar då att skriva sina appar. Och det finns ju då både fördelar med att använda ett ramverk som inte då är Xcode eller den miljön av Android Studio, jämt emot att då ha två helt olika kodbaser som man uppdaterar. Ja, men ska vi ha den featuren i den här appen, så måste vi även ha featuren i Android-appen, och vi måste synka den utvecklingen och lite så. Vi måste ha olika utvecklare som kan olika sätt att jobba. Och det är väl kanske fördelen med de här cross-compiled apps, att man behöver ju bara ett utvecklingsteam som kan en teknik. Man behöver inte lära sig olika. Så det var en titt på en app, och den är kanske inte representant för hur appar egentligen ser ut, men det är den appen jag har råkat skriva, och det är så den fungerar. Då. Vad är då fördelarna med att använda appar framför att en användare ska gå till en webbplats och öppna upp den där? För det har vi ju lika gärna kunnat göra, att nej, men vi säger till våra användare när vi går in på www.blablabla.se, och här kan ni använda den, precis som vi ju oftast faktiskt har en plattform där också som vi kan använda, men när man även vill ha en app som man kan köra saker på då telefonen. Men det fördel med apparna, det är ju att användarna vet vad de ska hitta. App Store och Google Play då för Android. Och det är väl den stora fördelen där kanske Progressive Web Apps har det lite svårt. Att de apparna kan vi faktiskt inte hitta då i App Store eller Google Play. Och alla vet ju att när man ska ha en app, så går jag till App Store och laddar ner den. Så det är ju den stora fördelen med att använda de tre alternativen som egentligen finns här då. Att alla de apparna kan vi ju, efter lite truppel har vi betalat massa pengar till Apple eller Google då. Då kan vi då lägga upp dem då i deras
Store, och sen kan man betala eller ladda ner gratis då. Så distributionskanalen är en väldigt stor fördel. Sen finns det en annan fördel, och det är ju att vi behöver ju inte ha den här lilla taskbaren uppe i toppen, och vi behöver inte ha tillbaka alltså framknapparna där, så vi kan utnyttja hela GUI:t i då telefonen, som ju är ganska begränsad i och med det är ändå något jag kan hålla i min hand, och skärmen är ju inte större än, ja, vad blir det, 6 tum eller vad det har kommit upp i nu. Det var kanske en sak som var ännu viktigare för, ja, det är ju 15 år snart sedan iPhone släpptes, när den var 3,5 tum, och man fick nästan ha på läsglasögon även som fullt normalt seende. Så det är väl den stora fördelen, att vi faktiskt kan utnyttja hela GUI:t och inte bara den lilla delen som är kvar i webbläsaren. Och sen finns det ju då framför då, ja, Progressive Web Apps, där kan vi ju komma åt många av de här native APN, vi kan komma åt en kamera, vi kan komma åt GPS, vi kan komma åt de här sakerna. Men vi kommer åt det på ett ännu smidigare sätt i alla de här olika sätten att skapa en riktig app. Så vi kommer faktiskt åt native funktionalitet, vi kan spara filer, vi kan kolla lite olika status, om vad är det för device vi är på, hur kan vi använda den informationen och lite samma saker. Så det är nog den stora fördelen med appen. Så, jag antar att vi kör på, och sen när jag har visat det här exemplet om typ, ja, max 20 minuter tror jag vi säger, då blir det någon form av mer frågestund, hjälp och så vidare. Så får vi se om det är någon som har frågor. Så. Men jag tar en slump kaffe, och sen kör vi på med single responsibility principle. Då så. Jag kommer att ha en fråga här. Om det går att ladda upp Cordova-appar på App Store. Ja, det gör det. Man bygger egentligen en hel riktig app på riktigt. Vi kommer ju se att vi kan installera den på våra egna telefoner. Och har man då ett utvecklingskonto på riktigt, där man betalar massa pengar till Apple för att få vara utvecklare och få använda deras distributionskanal, som är den enda distributionskanalen, då kan man då få lägga upp appen. Det är lite krångligt, man måste ha såna provision profiles och allt möjligt, man ska bygga appen på riktigt och lägga upp, men det går, och vill man det så är det ju ett ganska trevligt sätt att då få upp en app där. Så det vi gör är ju på riktigt, om man säger så där. Och det är faktiskt saker som folk använder och som folk bygger appar utifrån. Låt oss fortsätta med Single Responsibility Principle, SRP, som det väl oftast förkortas för. Det här är ett princip som tillsammans med vissa av de andra principerna, KISS till exempel, keep it simple, stupid, och DRY, don't repeat yourself, och sådana. Det är sådana, inom programmeringsvärlden så är det vissa sådana här principer. Ni har säkert hört vissa av de andra i olika sammanhang. I kurspaketen eller programmen under första året då. Jag hoppas vi har sagt sådana här. Det kanske inte är superviktigt att veta att det heter Single Responsibility Principle om man kan principen bakom. Men samtidigt så kan det underlätta när man, om ni går distansprogrammet om ett år, ska vara ute på en, eller drygt år i alla fall, sitta på en arbetsplats och ska börja diskutera saker. Och därför är det också kanske viktigt att veta om, till exempel han här, Uncle Bob, Robert Martin, som väl är fadern till det här principen. I mångt och mycket, eller i alla fall den som har varit instrumental i att liksom utbreda principen. Så ett litet försök här också liksom att introducera vissa av de här, vad ska vi säga, stora utvecklarna som faktiskt finns bakom många av de här principerna och många av de här. Så att man har möjlighet för att sitta på en fikarast och kanske förstå från dag ett då vad det är som
som visar på hur mer jag pratar om det. Så det finns en bok som heter Clean Coach. Det kan jag till och med så jag har den stående någonstans. Ja, den är någonstans. Antingen så är den på kontoret eller är det någon påse där borta. Vi får se om vi kan hitta den sen. Och Bell, Robert C. Martin, då, Uncle Bob. En del av det här, han har varit väldigt mycket inne över det som heter Agile Development, eller Scrum. Och han är en av de ursprungsmänniskorna som var med och skapade hela den här Agile Movement, eller Agile Development. Och en av hans grejer i den här Clean Code är då det här The Single Responsibility Principle. Och det som, om vi nu snabbt ska beskriva det, det är att en variabel ska ha ett ansvar, en funktion ska ha ett ansvar, en klass eller modul ska ha ett ansvar. Om man hela tiden försöker tänka så, det gör det väldigt mycket enklare att namnge saker. Så till exempel om vi har en funktion som ska spara någonting, say product, så ska den funktionen spara en produkt. Den ska inte också ta en delivery och den ska inte också uppdatera den här produkten och den ska inte också hämta saker. Och jag har sett att, och jag förstår helt klart varför att ni gör så. Och jag har sett det lite de senaste veckorna här. Då. Det här är sådana saker som är ganska svåra och rätt svåra att greppa som rent konceptuellt också. Och det är svårt att få in i koden sen när man faktiskt har greppat det. För när ni läser en kravspecifikation så står det ju att ja, men vi ska faktiskt göra en inleverans och sen ska vi uppdatera produktsaltorn och för att vi kan göra det så måste vi hämta ut produkten och sen måste vi uppdatera. Och då är det ju lätt att man bara gör allt sånt i en funktion. Men det skapar lite olika problem och det gör också att vi inte kan återanvända koden på samma sätt. Så det jag tänkte att vi skulle göra idag, det är att jag har gjort ett litet exempel. Det finns i Common 05-mappen under Lectures 2021. Och där finns då en delivery Smithrill-modell, om vi ska säga så. Jag kan inte garantera fullt ut att det fungerar så som det ska. Jag skrev det bara och har inte testat det. Men principen finns här. Och det är då kopplat till ett formulär där vi då anger en produkt, vi anger en mängd som vi vill skicka in och vi använder ett meddelande och ett datum. Precis som ni gjorde i Kursman 3. Och det som vi då ska titta på är hur vi då kan göra det här bättre. Och det var tre saker som ska hända. Vi ska spara delivery så vi behöver skicka en post till deliveries-urlen med då det objektet vi har då. Så där ingår ju product ID, vilken produkt det var och vilken hur många och datum och lite så. Och sen ska vi skicka en get för att hämta ut nuvarande stock för den här produkten och sen ska vi då uppdatera den i produkterna. Jag tänkte att vi skulle försöka, nu har vi ju definitivt inte Single Responsibility Principle här. Vi gör tre saker i samma funktion som heter DeliveriesPlanSave. Och egentligen så borde vi ju skapa en Products-modell, modul också. Jag tänker att det vi gör idag är helt enkelt att vi försöker bryta ut så vi faktiskt uppfyller eller klarar av den här Single Responsibility Principle. Och det är det som får avsluta föreläsningen. Så om vi säger det att det enda som får hända i deliveries för det första modellen och att det enda vi ska göra här är att spara en delivery och sen får vi då anropa en annan funktion för att göra andra saker. Så då plockar vi helt enkelt ut det som har med produkter att göra. Så det är egentligen allt som finns efter vi gjort vår post. Så vi tar det och sen klipper vi det.
Och sen tänker jag att vi, det smidigaste är nog egentligen att skapa en i samma. Det hade man ju inte gjort i vanliga fall, det hade man lagt in en annan fil, men bara för att vi är lite lata så håller vi oss i samma och så får vi hela exemplet då i. Vi kanske ska göra en annan sak faktiskt, att vi skapar en ny fil här. Så SAP och sen duplikat kan vi göra någonstans här. Inte där, men här. Och så döper vi den till efter. Så får man både innan och efter. Bara så vi sparar vad vi hade innan. Och den här kan vi då ta det som vi ville, som var kopplat till produkter och klippa ut. Så vi har konst, product. Och här klistrar vi då in det som vi då hade i de här fallen från produkt. Så egentligen det enda som vi gör i det här fallet är ju då att vi har en save-funktion. Den lägger till då API-key till deliveries.current som ju har uppdaterats via vårt formulär. Och så skickar vi en post då till deliveries. Sen vill vi ju då anropa en product där vi då hämtar ut en produkt då. Och det kan vi göra på lite olika sätt här. Product.get product. Och det vi egentligen vill skicka med där är ju då att vi skickar med att vi vill hämta det för ett ID. Och sen vill vi ju egentligen skicka med både vilken funktion vi ska anropa efter. Vi vill ju uppdatera den. Och sen vill vi skicka med hur mycket som vi vill uppdatera kommande eller den här produkten med då. Så vi vill ju då en produktidé. Den har vi ju deliveries.product. Ja, det blir då deliveries.current. Product ID. Nu har jag väldigt lite plats så vi gör så här istället. Sen vill vi skicka med den amount som vi vill öka med sen vidare. Så deliveries.current.amount. Och sen vill vi skicka med att en funktion som ska anropas då när vi har hämtat den här produkten. Och det är väl det här som vi såg redan från och med kursmoment 2 kanske. Att man vill skicka med en sån här callback-funktion. Och där vill vi då skicka med product.update. Vi kan döpa den till. Jag gillar att utveckla på det här sättet där jag egentligen skriver en funktion som för det första inte finns. Och till den så skickar jag med argument bland annat den här funktionen som då inte redan finns. Så vet jag vad det är som ska göras. Jag behöver skapa en getProduct-funktion som har 3 argument. Och jag behöver skapa en update product som sen kan användas för att då användas som någon form callback. Då. Så vi går upp till product då. Låt oss skapa då de funktioner vi behöver. Get product är då function. Get product. Och sen komma update. Product. Sen vet vi ju att den tar 3 argument. Så den tar ju ett product ID. Den tar en amount. Och den tar en funktion. Så vi jobbar med callback. Så anledningen till att jag gör så här att dela upp det på olika rader är för att det ska få någon form av plats här, det är ju då ganska smala rutor. Så då vet vi att vi vill då ha den här funktionen, borde det vara?
typ dit. Och där skickar vi då in. Olika saker då. Vi har ju product och vi har amount och vi har då callback då. Så vi vill ju då i det här fallet ha då istället för deliveries.current.product i som vi hade tillgänglig från tidigare, så vi vill faktiskt bara använda product ID. Så. Då får vi då, vi hämtar ut produktens ID då. Ja, vi behöver någon API-nyckel eller lite sånt, men principen ser vi det. Och då, if callback då, vi vill ju bara om den finns då, så vill vi anropa den då. Så callback, och sen vill vi ju anropa den med lite olika parametrar. Det känns rimligt att vi anropade den med en produktidé, eller så kan vi ju faktiskt, i och med att vi har tillgång till hela produkten, kan vi anropa den med produkten. Men innan dess vill vi kanske uppdatera då saldo eller stock. Så vi har tillgång till let product var lika med result.data och så. Och sen vill vi ju då products. Ja, för det första så vill vi ju kanske till och med ha den här. Så. Kan vi uppdatera här. Product då API key tilldela API-nyckeln igen. Och stock blir då product stock innan vi hämtar ut den. Och sen vill vi ju då egentligen bara använda den här amount som vi då fick in som argument då. Och vi kan då anropa vår update product funktion som i det här fallet heter då callback med vår product. Och här får vi då en ytterligare fördel i och med att vi bara anropar den med en produkt som egentligen direkt är, den är förberedd och allt är bra här, så kan vi bara uppdatera den. Det gör, vilket ju gör att den här funktionen är ju en funktion som vi kan återanvända i egentligen alla sammanhang där vi vill uppdatera en produkt. Så egentligen det enda som behöver göras här är ju bara den här requesten till mot API då. Så den här funktionen som heter getProduct är ju inte särskilt återanvändbar i och med att vi då ändå behöver skicka in produktidé, amount och en callback som vi då använder i det här fallet. Men däremot så är ju den här updateProduct-funktionen väldigt återanvändbar och uppfyller verkligen det här single responsibility principle. Att vi har en funktion, den heter update product, den tar emot en produkt, ett produktobjekt, och det den gör är att skicka en request till put-delen för products, och där har vi då skickar man en product och den är den som uppdateras då. Så den här funktionen update product är verkligen ett sånt här exempel på single responsibility product eller principle, att vi då kan återanvända den. Vi har den gör bara en sak, den uppdaterar bara produkten, den får en produkt som vi sedan skickar iväg. Så det här är ju verkligen ett trevligt sätt att ändra i koden. Och vi får inte alla de här beroenden på varandra, att de här måste gå klara, de här måste fungera på det här sättet. Så istället för att man har då tre fetches in i varandra, så skulle jag rekommendera att man bryter ut de funktionerna, anropar de funktionerna på ett bra sätt. Molly har en fundering om varför GetProduct inte följer SAP. Om vi hade en GetProduct som skulle uppfylla sån här SAP-principer, så hade vi nog haft en funktion som egentligen bara tar emot ett product ID och vi hämtar ut den och på något sätt returnerar den. Eller rita upp den eller vad vi nu ska göra. Att det är den enda den gör, att den sätter.
en current product och att vi då använder den för att då hämta en produkt och det är det enda den gör. Vi hade ju i det här fallet kunna skapa en sån funktion och sen med hjälp av någon callback göra i ordning den här produkten då för att kunna använda sig då update product, så man hade nog haft någon mellanfunktion, vilket ju då hade gjort att den här get product hade i alla fall tagit ett kliv närmare att vara en sån här single responsibility funktion eller vad vi ska kalla det, att den faktiskt bara gör en sak och en sak, one thing and one thing only på något sätt. Men den här gör ju i alla fall två saker. För det den gör, den är ju att den hämtar först produkten och sen gör den i ordning objektet och sen använder den ett argument för att då anropa nästa funktion. Så den gör ju lite mer saker än vad den kanske egentligen borde göra. Och den är ju inte på samma sätt riktigt frikopplad från den uppgiften som den har. Vilket kan vara en bra sak att man har funktioner som inte beror på andra funktioner. Och de som läser MVC heter nu, objektorienterad POP heter den innan, läser ju lite om det här med hur man kan skapa funktioner som är lätt testbara. Och ofta så följer de ju sådana här principer med single responsibility principle, att den gör en sak, det gör att den är lätt testad. Den är helt fristående, vi behöver inte ha specifik input, specifik output och lite samma saker. Så mycket av det här hänger ju ihop, att uppfylla den sån här single responsibility principle, så blir den oftast väldigt lätt att testa. Det blir en enkel funktion. Och precis som Jakob skriver, ordning och reda. Och sen blir det väldigt mycket enklare. En fördel är ju att det blir väldigt mycket enklare att ge ett bra namn. Här hade vi egentligen get product and prepare objects for update, kanske. Om vi nu skulle beskriva den helt och hållet. Det kan ju vara bra ibland. Då när nästa utvecklare som inte heter Emil tar över, så vet den ju faktiskt att den här gör mer än get product. Och det är ju trevligt med en sån här funktion som faktiskt gör exakt vad som står på innehållsförteckningen. Den uppdaterar en produkt, den tar den som input, den tar en produkt som argument, den uppdaterar den, that's it. Väldigt trevligt. Då har vi ju verkligen innehållsförteckningen på utsidan. Så det får vara avslutet för den inspelade delen av föreläsningen. Sen pratar vi vidare sen. Så jag stänger av här.